Jag hade ett personalevent för 3 veckor sedan där 3-4 personer kommer på kvällen och säger jag är så stolt över att jobba på ett bolag som jobbar med de här frågorna. När jag kan berätta för mina barn och på klassträffar att vi jobbar med den här frågan och vi är ett transportföretag, det är klart det värmer i hjärtat. Jag heter Lars Reinholdsson och har jobbat i LBC Frakt i 12 år som VD. Jag kommer innan från logistikvärlden ända sedan kortbyxor. Jag växte upp i en åkarfamilj i många år och jobbade där och sen har vi gått till andra befattningar. Vara ute i skogen och röra sig, men det är ju någon form av terapi. När du sätter dig på cykeln och åker ifrån jobbet och åker ut i ett sådant spår, 2-3 mil fram i det där spåret så har du kommit upp i lite puls, du får lite endorfiner, du får lite bra feeling. Då är det mycket enklare att bearbeta dagens lyckade affärer men också mindre lyckade frågor. Så att jag använder det där som min ventil för att gå ner i varv men också lösa en del problem. LBC Frakt är ett värmländskt bolag, omsätter 750 miljoner, har 50 delägare och tillika underleverantörer till bolaget, alltså en äger bilarna. Sen så är LBC Frakt driver ett antal ytterligare verksamheter för att stödja transportoperationer så att vi förpackar en tjänst som kunden har ett större innehåll i. Ja, men vi har en elektrifieringsplan där vår styrelse har jobbat med det här nu i 5 år och vi ser framför oss att 2025 då kommer vi ha någonstans runt 50 elektriska bilar. Och det bygger vi för nu med laddplatser, med depå, lastladdning, snabbladdning, bygger IT-verktyg för att rigga för den expansionen. Ett elektriskt fordon behöver ju mycket mer data och simulering för att kunna styra en sån transportapparat. Så att vi måste rigga på flera olika ställen. Det är inte bara att köpa lastbilar utan du behöver få verksamheten att gå i takt. Sen vår plan 2030 tror vi ju att vi har någonstans 150 elektriska bilar utav 230. Men jag kan konstatera att jag har ett antal kollegor som är oroliga för att vi ligger så långt framme. Men vi ser inte det här som en konkurrensfördel. Vi vill också sprida kunskapen. För det blir inget bättre om LBC Frakt elektrifierar själva. Utan hela branschen måste elektrifiera. Så vi sprider ju kunskap till våra kollegor och konkurrenter också. Och vi är också väldigt tydliga med att vi vill dela infrastruktur. Att våra laddplatser är öppna för alla. Men sen är det klart att det finns en oro kring energipriser, tillgången på elektricitet i Sverige. Och sen så när du går ner på den lokala nivån så konstaterar man att det finns inte nät för att bygga ut i den här utsträckningen som vi vill göra. Det är inte bara LBC Frakt som kommer att bygga ut utan våra konkurrenter. Det är troligt att de vaknar det också så småningom. Jag upplever ju inte att vi har några jättestora svårigheter. Det är klart att du har en utmaning med laddplatser, du har utmaningar med olika logistikflöden. Men det finns ett så stort intresse kring elektrifiering hos personal, hos kunder, hos myndigheter så att alla drar åt samma håll. Det är klart att det finns en massa utmaningar. Men det finns också väldigt mycket möjligheter i andra sidan. Och möjligheterna är större än utmaningarna, är ju vår bedömning. Under vinterhalvåret så har vi historiskt kört mycket spinning på gym. Men under pandemin så ville vi ju inte gå på ett gym. Så att jag har ju en kollega och en kompis, Larsa, som lyckades leta reda på 4 begagnade spinningcyklar. Så vi ställde dem här i garaget. Ja, men i olika forum så är det ju bra att mötas så att den inte sitter i ett konferensrum varje gång. Det ger ju mycket enklare relationer i vardagen, att den slipar på varandra lite grann.
Jag personligen har ett intresse utifrån hållbarhetsfrågan, där sociala villkor är en del men miljödelen är en andra. Där jag tror att ska vi få en logistikoperation som flyger på sikt så måste vi komma bort ifrån det fossila. Och hävstången på elektrifiering, det är ju 2-3 år att du har mycket lägre driftkostnad än ett fossilfordon. Så den som inte är med nu, den kommer att ha ett jättebekymmer framåt.